Men tjenare, ja det är dags fan igen som sagt. Det är samma skämt år ut och år in, år ut. Ja, jag tänkte säga, jag tror jag sa det förra året, jag kan knappt tro att det har gått ett år igen. Men jag sa typ, ja, men jag ska göra något lite annorlunda skämt i år. Nej, men det är som att jag typ tvivlar på mig själv tills jag faktiskt gör det. Och det är alltid, ska jag verkligen göra samma skämt åter? För det är typ, det är väl inte en oskriven regel, men det är väl typ, ett aprilskämt ska väl vara lite variation på det åtminstone. Men det är som en tradition för mig. Jag hade inget bättre än typ ett, men det är som, vad fan, jag får ju typ snacka svenska på en stream en gång per år. Då är det som att, ja men då får jag fan bara ta den streamen och bara nöja mig med det. Och det tar väl kanske 2% av min publik också. Vilket om ni ser live eller på YouTube sen, så är det givetvis, om ni förstår vad jag säger, det vill säga. Det var någon i chatten som sa live att deras mobil faktiskt översatt i, ja nu ska jag försöka undvika så mycket engelska lånord som möjligt, men realtid. Det vill säga att uppenbarligen så översätts jag genom någons översättare, men ja, det undrar jag, det tvivlar jag starkt på. Men som sagt, det är alltid en riktig ansträngning för mig att hitta de här svenska spelen. För när jag började med det här, det var typ att hitta såna här svenska NES-spel och SNES-spel på, som hade översättningarna. Men jag har försökt etablera mer typ, ja, PC-spel, DOS-spel och sånt där. Och jag har hittat lite skräp i år. Förra året så tog jag typ ett Gustav-spel. Jag tror det var ett piratspel jag spelade också. Men ja, det är förvånansvärt väldigt utsuget när det kommer till svenska spel. Och jag kommer ge en liten spoiler. Spoiler, vad fan blir det på svenska? det är väl spoiler vad du säger egentligen. Det kommer inte vara någon Mullemäck ikväll. Det kommer inte vara någon Mullemäck ikväll. Jag vill hellre ha Mullemäck på en välgörenhetsstream som jag gjorde 2-3 år sedan nu. Nej, jag vill ha, för grejen är det att jag vill spela lite mer skräpspel. Mullemäck är ju givetvis inte ett skräpspel. Det är ju ett kvalitets... ja, jag får inte säga stream, jag får säga ström. Ström. Dataspel, ström. Men som sagt, samma skämt i år. Ingen variation. Klassiker. Ha det som fungerar helt enkelt. Ha det som fungerar. Det är inte som typ när något företag bara ändrar. Bara för att det ska vara liksom nytt. Och det ska vara typ, ja... Ja, men det ser bättre ut det här. Det ser bättre ut det här med att vi förstör allting. Det som funkar, låt det vara. Och det är exakt vad jag gör i år igen. Men, du streamar på svenska klockan 1 en fredag morgon. Vad i helvete? Ja, men det är lite roligt för att varenda gång jag gör de här streamsarna, strömmarna för helvete. Det är alltid typ 5 på morgonen och sådär. Så det är inte jättesent den här gången faktiskt. Men, ja... Dyngsrytt, vad är det? Ja, du. Vi får helt enkelt se hur långt strömmen blir ikväll, men... Jo, du. Ja, i alla fall, här är spelen som vi ska spela ikväll. Och det är en riktigt... Ja, det är snart påsk också, så det blir en riktigt påskblandning av godis. Fast det är egentligen typ... vad ska man säga... bajs i mitt påskägg, för att det är typ lite godis och lite bajs. Så att jag tror jag ska börja strömmen ikväll med ett spel som ingen på planeten trodde existerade. Jag kan intyga att ingen av er har spelat det här. Om ni har gjort det, då är ni vad fan heter contrarian på svenska, typ, vad fan blir det? Jag vet att jag ska inte använda för många lånord, men Emotsäger kanske är väl det. Men ja, om du har spelat det här spelet genuint, då blir jag genuint imponerad. Men som sagt, jag tvivlar starkt på det. Ja, som sagt, är ni redo? Fan, orelaterat, men Chowder gjorde det här för typ någon dag sedan, och jag tyckte det här var adekvat för streamen.
Han gjorde typ en till också. Ja, i alla fall. Det var det. Men vad fan, var så hade jag filen? Ja, här har vi den. Ja. Nu ska vi se här om jag kan få det att fungera. Det här är ett Commodore 64-spel. Och som sagt, om ni har talat om det här, då är jag jävligt imponerad. Och det är väldigt relevant, för jag växte upp kring det här. Ja, inte kring det här. Det här är en person det här spelet handlar om. Och när jag säger svenskt spel på Commodore, då finns det typ bara ett spel egentligen. Vad är det här spelet, undrar ni? Ja, då får ni reda på det. Damer och herrar! Det är Arne Weise! Jaktkommando på Commodore 64! Du befinner dig i TV-husets entré! Här finns ingen! Du ser ingenting! Ja, som jag sa, inte fan trodde ni att jag hittat ett Arne Weise-spel, men ta mig fan att det existerar! Ja, du. Du befinner dig i TV-husets entré. Det är typ som Shadowgate, fast det är typ Arne Weise som typ tar livet av dig. Jag har inte en aning vad det här är för någonting. Till problem, jag har typ ingen idé om man kontrollerar spelet heller. Ja, vänta, du bär, okej, använd. Ja, jag får typ, men fan, inte Arne Weise död? Han dog väl typ 2 år sedan, tror jag. Jag tänker säga, jag ska ringa till Arne Weise. Hur fan spelar ditt spel? Men vad fan, har inte, ja, det är ju snygg musik i alla fall. Tills om en timme där jag sitter där typ och sliter ut håret, bara håll käften. Okej, ja. Sånt där omöjligt spel att kontrollera. Lycka till att hitta kontrollerna till det här. Ja, du. Typ varenda alltså mellanslag fungerar, men det är alltid det. Kan det vara så att det här spelet tar typ så här den tar bara så här automatiskt en spelkontroll och liksom förutsätter att det här är ja, vi kan kika. Alltså, jag har inte en aning om att spela det här spelet. Det enda jag vet om det här spelet är typ att det existerar. Det är typ det. Jo. Är typ, hade inte det heller. Jag har inte en aning. Är det typ control shift? Åh, nej, men vad fan! Ni kommer inte tro det. Vet ni hur du spelar spelet? Ettan och tvåan är hur du går upp och ner i menyn. Okej. Alltså, och inte ens på numpad heller. Och enter är det ju inte heller. Ta. Okej, ja men du. Kan det vara typ O E? Ja, jag kan säga det att det här kommer ta jävligt länge att lista ut, så att jag tror inte ens att det är värt att vi tar och lär oss Arne Weise det officiella tv-spelet. Allting du gör i spelet är typ så här, du blir inlåst i typ tv-husets entré av Arne Weise, sen typ förruttnar du där som ett lik. Ja, men du, jag har du ser ingenting. Ja, nu börjar jag bli såhär desperat, nu börjar jag typ använda F1-knappen och sånt där. Ja, du, det här är snart omöjligt att spela. Vi kan göra såhär, vi kan kika såhär. Du kan se här. Ja. Jag har inte ett blekaste man spelar det här spelet. Det var lite så här också på Joel är skitnödig och spela klart någon gång.
Ja, men nu är det så att nu sitter jag här vid datorn. Nu får du gå, nu får du vänta helt enkelt. Nu får du vänta på din tur, okej? Du ser ingenting, blind streamer. Ja, alltså jag har, jag vet inte. Jag kan, det är ingen som vet i chatten heller, så att. Men vänta nu. Ja, men nu lyste jag ut det. Jag var tvungen att ansluta, alltså, tangentbordet till joystick-kontrollen. Ja, men vad fan? Vem ska du slå nu, Tuvud? Va? Okej, använd. Ja, men då, nu kör vi då. Ta, ge, gå, slå. Okej, det är mellanslag, okej. Så använd. Ja, jag har ju ingenting. Ta. Här finns inga ta! Alltså. Vi hade råd med några frågetecken och utropstecken. Ja, men vi tog och spenderade allting på samma mening. Ge. Här finns ingen att ge något till! Gå. Ja, men vi går väl norr då. Nej, nu är jag... Ja, okej. Okay. Jag antar att spelet fick ladda där. Du vandrar i en helt rak korridor. Här finns ingen. Du ser ingenting. Vem ska du slå, Nöthuvud? Är typ i SVT:s TV-studio. Jag vet fan. Ja, men vi går väl, ja, men vi går väl. Ja, vänta. Vi går till vi går vänster. Väst alltså. Okej, okay. Ja, men det är ju, vad fan, det är ju SVT. Vad fan? Okej. Okay. Ja, okej okay då. Ja, men då kör vi på det. Gå. Ja, men då går vi. Så du måste typ hålla själva riktningen. Sen trycker du på mellanslag. Okej. Okay. Du står inne i Ulf Schenkmannes modul. Här finns Schenkmannes. Ja, det är Ulf. Det är Ulf. Ja, men vi slår ihjäl han. Okej. Okay. Snälla, slå mig inte mer. Vad i helvete. Snälla, slå mig inte mer. Okej. Okay. Jag har nycklarna till vaktbåset. Du kan ta dem. Vad i helvete. Jävla gruvfyllor som man går in på SVT:s huvudkontor och bara slå ihjäl folk. Vad i helvete är det här spelet? Ja, men du, alltså, Arne Weise, the video game är ju typ, det är ju, det här är ju ett kvalitetsspel. Tagen. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Använd en mapp. I mappen kan du läsa kolen till station för 21 med Joker följer 21 med Joker. Va? Okej. Okay. Norrlänning går till SVT och mördar Uffe med bara händerna. Okej. Okay. Han skriker och viftar med aj med lämrarna. Du slog ta med fan ihjäl Schenkmannes. Vad i helvete. Nej. Mord. Alltså vad fan. Alltså Arne. Jävla. Seriöst spel. Okej, ja, men då är han död då. Ska du slå ett lik? Ja, det ska jag. Vad fan? Ja! Alltså, vad fan? Ja, men går vi till oss då. Du har kommit fram till en krok i korridoren. Här finns ingenting. Alltså, jag tror jag fan spelar här hela kvällen. Jag hade typ en lineup av andra spel. Men det här är ju typ guldmaterial.
Inte fan skulle jag tro att det här spelet var så jävla guld, men vad fan. When does the police arrive? Gå. Ja, vi går väl norr då. Det finns en korridor. Okej, okay, vi går inte. Nej för helvete. Nej, okej. Okay. Gå norr. Okej, okay, det är typ en labyrint det här. Men gå öst. Du står inne i Bedrups snuskiga arbetsmodul. Ja, det är väl mer mord då. Han skriker och viftar med lämrarna. Du slog ju tamme fan ihjäl Bedrup. Ja, men... Ja, det... Ja, okej. Kan jag ta någonting då? Här finns ingenting att ta. Ja, men ta liket liksom. Vad fan... Det är bara att du tar skala skinnet från köttet och liksom ta på mig det döda skinnet. Så blir jag han. Ska du slå ett lik? Alltså det här är typ... Det är typ lyrik och text till kanniballiket. Mitt favoritdansband. Okej, okay, här finns ingenting. Alltså det är jättekomplicerade. Okej, okay, så om jag går öst här. Går öst här, öst igen. Befinner dig i TV-husets entré, här finns ingenting. Ja, men om jag då går öst igen. Men vänta, jag kan ta typ kaffe, vad är det här? Här finns ingen att ta. Ja, men det är typ en kaffekopp. Nej, men det är inte en kaffekopp, det är ju fan en sopdumma. Okej, okay, om jag går in här. Här kommer en tom arbetsmodul. Här finns ingen, du ser ingenting. Kan jag typ ta någonting här? Det finns ingenting att ta. Okej. Okay. Om jag går in här och sen går jag till vänster. Alltså det är jättekomplicerade. Det är som en labyrint det här. Du ser en batong. Ja, men jag tar batongen fan. Tagen. Okej, okay, ja men då slår vi gärna folk ännu bättre då. Vi går väl öst, söder igen, okej, okay. Öst, ja, nu går vi, okej, okay, sen går vi vänster, sen går vi, men vi kan väl gå norr här, ja men det är typ samma, du ser ingenting, ja, jag är en strömmare trots allt, det finns ingenting att gå till, ja men alltså jag är typ, ge, gå, ja men ja, okej, okay, här, du står inne i Lennart Svans arbetsrum. Här finns Svan. Du ser ingenting. Fan vad jävla aggressiv ton. Ja, men jag kan väl ge han batongen. Han tackar dig. Ja, du, när ger du tillbaka? Det var fan inte. Det var fan inte meningen. Han skriker och viftar med lämrarna. Du slog ta med fan ihjäl Svan. Ja, okej. Okay, ja, då är han död också. Kan jag typ få tillbaka? Här finns inga tal. Men ge mig tillbaka batongen! Jag har typ så här mjuklåst spelet. Vad fan gör jag nu då? Ja, okej. Okay. Ja, men då... Ja, hej då. Gå. Så är jag. Om man går vänster igen. Ja, det här är mer lik. Norr igen. Du ser John Blund! Du ser John Blund, är det typ en, vadå, är jag sömnig eller vad fan? Okej, okay, går vänster här. Du ser whisky! Men ja! Ja, det var hela poängen med spelet! Nu har jag mördat alla på SVT:s huvudkontor och nu super jag mig full. Men ja, vad fan. Ta den. Tagen. Använd! Gulp, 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 nu har du smäckat i dig hela flaskan. Nu sover vi en liten stund. Nu kan vi säga att det har gått en stund. Igång igen. Du födde förlorare. Ja, men va? Alltså, det här spelet är ju baserat och arnepillad. Men vad fan, det här spelet är ju... Här trodde jag att... Ja, men vad fan, det här var något skitspel. Det här är ju guld, guld. Kom igen. Okej, okay, ja, men nu är vi typ full. Ja, men jag typ kollapsade på golvet, men okej. Okay. Då tar vi och går
öst. Sen går vi öst igen. Ja, här har vi mer lik. Om jag går tillbaka hit, sen går jag öst nu. Nej, ingenting här. Ingenting här. Jag får typ så här, jag får typ så här hämta typ en papperslapp och bara typ visualisera själva kontoret här, för det är typ... Ja, du ser nycklar! Vänta, ta nycklarna! Ta nycklarna, tagen! Ja! Okej. Okay. Musiken blir lite irriterande för någon annan också. Ja, ja, ni tycker inte det, så att... Får väl köra på det här. En korsning. Det går en kontor med dörrarna... Med dörren åt alla håll, du ser ingenting. Men kan typ... Det var någon karaktär som typ sa att gå ner i... Någonstans. Vet inte fan vad han pratade om, men... Utgång, vad är det här? Utgång, okej. Du ser, du går med törrat alla hål. Kan jag typ använda nycklarna på själva dörren? Ja, ja, det var inget specifikt att använda den här till. Ja, men okej. Okay. Om vi går tillbaka. Det är typ ett mirakel, sådana här spel inte har sådana här trötthetsmeter eller typ en sån här intern klocka som gör så att, ja, men om du spelar i typ för 500 steg, då dör du av svält. Men, ja, nu ska vi se här. Om jag går hit, du ser ingenting. Det är så jävla typiskt med såna här äventyrsspel. Meteror jag i 10 minuter, sen går det typ fram och tillbaka i typ 5 timmar. Sen är det bara att, ja, men du glömde att titta i krukan, det är då du ska till nästa nivå eller sånt där. Det är alltid samma jävla tjat med såna här jävla spel. Det är helt otroligt. Ja, men slå väl igen John Blund då. Här finns ingenting. Ja, jag har ett tv-spel. Jag har ett tv-spel. Jag har Arne Weiss-spelet. Typ... Ja. Hur många människor använder Google Translate i chatten, tror du? Ja, jag tror att majoriteten försöker, men problemet är väl att Google Translate är väl ganska dåligt när det kommer till att... Ja, det heter Google Översätt. Ursäkta. Men jag tror att majoriteten försöker... Men vi får se helt enkelt när det laddas upp på YouTube. För det finns någon så här översättningsfunktion när man byter från typ engelska till... Eller ja, svenska till engelska. Jag får se. Ja. Ja, nu börjar jag bli lite less på det här spelet, måste jag säga. Jag tror vi har fått det roliga av det här. För nu är det typ... Gå in... Ut i korridorerna och vänta, det finns inget att ge tagen. Vadå John Blund tagen? Vad? Ja, det är inget specifikt. Vadå tagen John Blund? Va? Alltså, jaha. Ja. Nu är jag upp där på det här spelet. Det var ett fascinerande spel som jag aldrig trodde skulle vara så roligt som det var. Men jag tror definitivt att jag är helt klar med det där. Men ja, det var ett spel som jag aldrig trodde existerade. Man gick in i SVT:s huvudkontor och slog ihjäl folk. Sen typ blev man full på whisky, så att ja du. Ja, men jag ska ta lite break här, för jag ska ta och hämta min PlayStation 2-kontroll, och för vi har faktiskt vi har 3 stycken konsolspel som kanske, ja, enligt vissa är lite bättre än ett gammalt mögligt Commodore 64-spel, och det jag vill sätta spelet lite mer relevant än gamla Arne Weisse. Ja, i alla fall, jag kommer strax tillbaka, och ja, det är bara att sitta
sitta tätt med arslet i spelsätet. För här kommer det mer skit. Ja, du är tillbaka och jag har en PlayStation 2-kontroll med mig. För det här är nämligen ett PlayStation 2-spel. Och ja, vad är det för spel? Det undrar ni. Och det kommer ni få svar på här alldeles strax. Och ja, som sagt, det här är ett spel som är lite mer relevant än gamle Arne Weise. Vad är spelet? Ja, det är ett spel som har fått en liten av en ett nyligt intresse på spelfronten. Den här karaktären har länge varit lite i dvala. Och det är med många av fansens stöd som det här spelet har fått en ja, lite nytt intresse. Men vad är spelet? Ja, det ska ni få se här alldeles strax. Det är nämligen Arne Weise 2, blodstryparen till Ouya-konsolen. Det här är ett spel som var exklusivt till Ouya. Nej, jag skojar bara. Det här är ett spel som jag nu försöker installera, för jag glömde göra det av streamen. Offstream, vad fan blir det? Ja, när man inte sänder, helt enkelt. Och ja. Men jag tror att vi har en lösning på det. Jag använder min gamla mapp för att typ som, vad blir det? Tonfisk tisdag. Samma emulator kommer jag använda här för det, så att ja. Nu ska vi se här. Är kontrollen bindad? det känns jävligt jävligt fel att prata på det här sättet, för det är typ som, alltså det engelska språket är ju liksom inkluderat i vardagsspråket, det vill säga. Och när jag får avsiktligt tvinga mig och begränsa mig på vad jag säger, det känns inte rätt alls. Nu ska vi bara se här om allting fungerar. Det är, tror jag. Jo du, nu ska jag bara stänga ner Steam för ja, det jävlas. Okej. Okay. Ja, vi får väl göra så här då. Jag vet inte fan hur jag... Det heter Ånga. Ånga. Ja, det tog mig 3 sekunder där. Vad fan Ånga? Ja, Steam heter Ånga. Ja, vi ska... Ja, du måste installera Ånga-programmet om du vill spela Halvlivet. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Jag är absolut inte preparerad att göra någonting ikväll, verkar det som. Hur fan... Ja, jag hade tulip i ISO-skiten. Men... ska vi se här. Swap disk. Nu swappar vi disken. Och nu kör vi! Nu hoppas jag fan i mig att det här är på svenska. För det tog mig jättelänge att... Och få tillgång till det spelet. Så att nu hoppas jag fan att det funkar. Snälla säg att det funkar. Bara snälla. Snälla, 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 snälla. Jag ber till dig. TV-spelsguden. Göran Nevell. Vad kan det vara? Vad kan det vara för spel? Ja, det är Dolby Prologic. Jag skojar bara, det är Radical Entertainment. Som har en liten kuk, eller en sån här buttplugg som det heter. Ja. Och efter 53 introskärmar så kan vi till sist spela det här spelet. Som för övrigt inte fungerar. För att jag har en i fel kontrollport, tror jag. Ja, det hade jag.
Ja, men då kör vi. Det är Crash of the Titans. Nu ska vi se här. Är spelet inte på svenska? Ja, de lovade mig att det skulle vara på svenska. De sa det specifikt. Spelet, alla talar svenska. Men det gör de inte. Så att, spelet får vi skita i nästan. Fan! Ja, jag får spela 10 sekunder av det här. Se vad det handlar om då. Mitt namn är... Ja, det är Leffe. Ja, ska vi spela på easy, normal eller hard? Ja, jag tror att jag spelar på hard. Ja, men nu är jag så att nu kan inte jag så bra engelska, så ni får verkligen ta och hjälpa mig här. Choss Gam slott. Ja, jag vet inte vad det betyder. Ja, vi får väl gissa oss fram då. Save, är det typ på samiska det här? Suck. Successful. Ja, jag vet inte, det är typ ett samiskt porrspel det här. Episode 1. Va? Ursäkta? Nej. Ja, det är ett sånt där spel som jag har sett på internet. Nej, spelet tycker inte jag om. Vad säger... Alltså, ögonen sitter utanför själva... Vad säger gubben? Vad säger han? Ja, åtminstone pratar ju Crash Bandicoot. Danska i det här spelet, så det är bra. Is this thing on? Yeah. Vad säger Olonet? Va? Hey genius, I can't actually hear you. I'm really far away and I'm flying like a hovercraft or something. Va? I will deal with them. I have been. Har han ont? Han sa aj. What? You don't even got a body. Nej. Nej, men vad fan. Jag har inte börjat spela så att, fan, förlorar ju direkt. Nej, vi måste in på nätet. Vi måste kolla på fuska.se och se om vi kan hitta lite ordentliga fuskar så vi kan börja spelet. Ja. Karaktären har för övrigt inte bröstvårtor. Du kan se här, dialog. Nej, tyvärr är dialogen på max. Vi kan inte ändra det. Och spelet var ju uppenbarligen på svenska, vilket det inte var. Så ja, vi får helt enkelt skippa det här spelet, tror jag. Kanske kolla optionsmenyn på huvudmenyn. Ja, det kan vi testa. Pappa, jag tyckte inte det här spelet var kul. De bara svor i spelet på engelska. Jag tyckte inte om det. Okej. Ja, men du, jag skiter i det där. Ja, jag kollade ju tidigare om det var några andra språk, men det var det inte. Så, ja. Fan! De intygade mig att det var på engelska, men det var det inte. Ja, skitigt då. Får vi skita i det. Men det är ingen som behöver gråta över spillmjölk här, för att vi har andra spel som vi lätt kan spela istället. Ett av de här spelen är säkert någons favoritspel. Det brukar vara så här statistiskt
så är ju någonting alltid någons favorit. Är det här någons favorit? Ja, det får vi se helt enkelt, för det här är en klassiker. Damer och herrar, Arne Weise 3, Motorsågsmassakern. I en värld full av smärta och hat, Disney Interactive presenterar Toy Story. Nej, det är det inte alls. Det här är... Vad är det för spel? Vad är det för någonting? Det är fan ett Kalle Anka-spel. Ja. Ska vi se här. Det här är uppenbarligen inte... Ja, det är på svenska! Det är på svenska! Ja, men du... Du, nu ska vi bara ta och konfigurera skiten också. Sen, då har vi ett spel här vi kan faktiskt spela. Jag vet fan inte om det är typ... Jag känner mig mer komfortabel att snacka svenska på det sättet. För det känns som att jag kan ödsla mer tid om det är på ett främmande språk. För det känns som att om jag hade pratat engelska jag hade alla klagat som att... Ja, men vad fan... Lägg på ett core nu. Vi väntar, jag orkar inte sitta och se på att du bara sitter och jävlas med det tekniska. Ta bara spela skiten. Nu kan jag bara göra det och ingen kan ju liksom intyga att ja, men vad fan, vad pratar han om? Förutom typ 5% av i chatten som faktiskt kan prata svenska. Och det är ju generande. Ja, men du, det här spelet verkar funka. Nu ska vi bara ta och konfigurera alla kontroller. Och sen kan vi fan spela... Spela det här. Ja, det funkar. Nu ska vi se. Jag har aldrig spelat spelet för övrigt, men jag vet att det har typ en liten av en vad ska man säga. Jag vet inte vad korrekta ordet är. Fanbase? Vad blir fanbase på svenska? Dario Argento presenterar Kalle Anka i djungeln. Ska se det här. Ja. Är det bara jag eller typ frameraten? Det säger jag på engelska för jag orkar inte översätta det. Är det typ skitdålig? Är det typ obehagligt att titta på? Ja, men kör på svenska. Ja, det är bara trycka på startknappen då. Spelet är fan 21 år gammalt. Ja du, nu ska vi se här. Ljud, bild, vibration. Oh, jag vill ha vibration med Kalle Anka. Så jag ljud, psykedeliska skrik är på. Okej, bild, osensurerat. Okej, bra. Ja, men då kör vi på det här då. Avsluta. Ska vi påsluta eller avsluta? Ja, men nu kör vi då. Kalle Anka, kvackattack. Jag lider även av kvackattack-syndrom. Jag kommer här ikväll för att prata om mina problem. Snälla säg att Kalle Anka är på svenska. Snälla. Snälla. Ja, kanske... Man hör väl inte så mycket... Ja! Ja, det är på svenska! Ja! Ja. Vad gott det är med knark. Sa Kalle Anka nyss, vad fan? Han sa vad fan? Och nu ska vi få ett reportage live från vår berömda reporter Kajsa. Med Robert Aschberg på Insider. Kajsa. Tack ska du ha, Robert. Jag befinner mig i den onda magiken Murlocks kungarike. Jag befinner mig i helvetet. Nu när jag äntligen har hittat en väg in i hans hemliga tempel så ska vi få reda på vilka hemska planer han smider. Mm, okej. Fantastiskt! Det lät som han sa, what the fuck? Vi ska försöka gå närmare utan att ta fel mig. Jag ska försöka gå närmare. Där är Murlock. Han arbetar på en väldigt konstig maskin. Vem där? Kommer aldrig härifrån.
Ja, nu rullar vi efter texterna. Kajsa är i fara. Ja, men bra observerat! Observativt. Andas måste man, annars kvävs man. Hon är ju död för helvete! Han, du menar han kom för tidigt? Okej, ja men vi tar väl och köper vapen då. Okej, han blev söndersliten i teleportören. mord. Okej, ja men som sagt, jag har inte spelat förut. Okej. Det var lite för högt för mig. Fan, det där ljudet är från Metal Gear, är inte det? Dum, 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 dum. Typ Metal Gear Solid 3, är inte det? Dum, dum, dum. Hör ni det? Ja, vad fan, det är ju... Det är trean. Gung, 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 gung. Vad fan? Okej. Okay. Ah, ja. Okej, Kalle, så här gör vi. Du måste ta dig upp på Ankeberg och sätta en reflektor uppe på toppen. Då får jag tillräckligt med energi för att teleportera dig till Ankeborg. Men fan, tar ingen taxi istället. Okej, okay, ja. Så det här är typ en lite annorlunda version. Typ, ja, Crash Bandicoot typ. Det verkar vara jävligt likt Crash Bandicoot. Är det knattarna här? Hej Fabokalle. Vad står på? Betyder... Alltså den här... Alltså textsnittet är ju för jävligt. Lampan tänds betyder det att du räddat alla mina leksaker från Merlocks magi på den nivån. När den blå lampan tänds betyder att du har slagit Alexanders rekordtid på den. Alltså det är som typ, spelade Diablo 2. Femmorna och sexorna ser exakt lika jävla dan ut. Ah, det är förskräckligt att titta på. Det gör ont i ögonen. Ja, men nu tar vi första nivån där. Brynet! Brynet! Vad fan. Okej. Okej. Inte tror ni att den här streamen skulle vara så strömmen. Vad så irriterande att titta på mig sen. Det här är ju exakt som vad fan Crash Bandicoot. Heika från att spela Crash Bandicoot på PlayStation 2:an och sen spelar vi Crash Bandicoot på 1:an. Hej igen, Kalle. Tycker du om min kompakto skärmomatik? Den är riktigt användbar när jag är på semester. Nåväl. Innan du börjar vill jag ge dig några råd. Det är typ en sån här fläsklampa vi pratar om. Besök alla mina kompakto skärmomatik. Okej, tack. Ja, nu. Tack så mycket. Hej då. Ja, du. Ja, det är så precis som en som ett helt okej Crash Bandicoot-spel. Ja, men jag vill inte höra, snälla. Ja, förresten, den som höll på och soundmixade det här, jag kan inte säga det på svenska, han förtjänar definitivt sin lön, för det är typ helt obalanserat. Det är typ jättelåg dialog och jättehög musik. Har du tänkt på, jag tror fan jag pratade om det här förra året, men visste ni att kalaspuffar inte längre görs? Visst är det förskräckligt? Alltså, honungsnötsmonstret, han finns fan inte längre. Det var som, jag var, men det här kanske pratade om förut, men jag var typ på Coop och tänkte, ja men fan, honungspuffar, fan ja. Kanske man skulle köpa. För annars är det bara cornflakes man käkar. Och ta med fan, finns inte längre. Ja, jag kan säga så här, det saknas lite fin, men det kanske är en bara sån här nybörjarnivå för att vi ska lista ut. Åh, helvete, men fan. Okej.
Vill du veta hur du ska ta itu med fiender som du kanske träffar på längs vägen? Ta och skär dem i halsen för att... Nej, men vad... Okej. Låt blodet rinna i 1000 år. Den oskyldiga ska skördas i den mörkas namn. Okej. Ja, jag får all min stridsteknik av Arne Weise efter att ha gått på på en rad seriemord i SVT:s huvudkontor. Har nu Kalle Ankat blivit besatt av den mörke Arne Weises sataniska magi. Kalle Anka går nu bärsärkagång och stampar på spädbarn, skunkar och diverse saker nu. Så att en helt ny årstid av mörker och smärta har nu börjat. Och nu vädret. Ja, det. Ja, men det är väl ett helt okej spel. Det är väl ett helt okej spel. Det här tänker jag som typ ett klassiskt sånt här spel som en kompis hade. Ja, jag kallar Anka på PlayStation. Ska vi hem och spela efter skolan? Och vi ska smyga hem och spela på rösten. Det är ett jättebra spel. Jag kan tänka att det nu sitter jag och projicerar jävligt mycket, men det är typ ett klassiskt spel som bara ligger i någon unges typ låda, typ som, ja, vi har Tony Hawk och sen har jag Kalle Anka och sen har jag typ Kalle Kunskap. Nej, du, nej. Jag säger så här, och jag har sagt det förut, jag växte inte upp med PlayStation, jag växte upp med Nintendo 64. Och alla går in på gatan jag växte upp som hade en PlayStation hade typ någon typ av problem. Det var typ alltid att föräldrarna bråkade eller typ att de åt myror eller det var någon jävla skit varenda gång. Och alla barnen som hade en Nintendo 64, där var det typ ja, men du är helt okej. PlayStation dock, ja, det var samma skit varenda jävla gång. Bråkungar. Vi kan se här, vi kan gå på knattespår. Vi kan gå på klyftan. Farliga klippa. Ja, men det låter lite roligt. Nu ska vi se här. PlayStation är ett tidigt tecken på familjeproblem. Ja, du, ja. Nu ska vi se här. Problembarn. Ja, det har till och med den här sidoperspektiv från Crash Bandicoot. För övrigt vägrar jag att säga Crash Bandicoot. För att... ja. Det är nog med det här ordslakten. Jag behöver inte göra det. Okej. Nu såg jag nyss en enorm bunt med substantiv i chatten. Nu vet inte jag om Winslash är svensk eller ja, internationellt engelskpratande. Så jag antar att jag bryter lite mot vänta, vi får kolla först. Jag ser Winslash i chatten. Är Winslash svensk eller engelskpratande? Bryt inte. Ja, men vad fan. Nu känns det som att om man slänger så mycket pengar på min väg, då måste jag kanske lite liksom bryt inte oavsett. Ja, men det känns lite bet att jag inte säger någonting om det. Ja, vi har inte riktigt fått något svar av Winslash, men ja, du. Ja, får inget svar alls. Ja, men då tar jag... Vänta.
Ja, men vi har ett svar från Windslash här. Ja, men då okej, då behöver vi inte ens bryta från... Vi behöver inte bryta från... från... reglerna på streamen. Då säger jag bara så här, men du, tack så mycket för att du gjorde det där. Du behöver verkligen inte ta och ge mig någonting. Allt jag egentligen ville bara typ spela lite spel och snacka lite skit, men jag uppskattar verkligen. Behöver inte göra det där, men jag uppskattar verkligen. Så att tack. Ja. Var jättenära där att det blev engelska, men ja. Någonting jag inte gillar med det spelet, det är typ den här filmjörksmusiken. Det vill säga att det är ingen smak på det alls. Eller jo, filmjörk smakar ju, men det är liksom hela konceptet att det är bara att... Det är bara som en vit gyttje. Nu ska vi se här, vad är det här? Är det typ... Okej, ja, nu hittar vi en sån där. Ja, vad ska jag säga om det här spelet? Det är väl ett helt okej spel. Det är återigen en sån här Disney-ploj att... Det är som den här Mickey Speedway och andra spel som var populärt på den här tiden. Ja, vi har något vinnande koncept. Vi tar bara släng in Kalle Anka eller Musse Pig och sen får det vara så helt enkelt. Helt okej spel. Har ingenting att riktigt säga om det, men... Jag kan nog säga att jag tror definitivt det här spelet är många, många barns favoriter som växte upp med det. Jag har dock ingen nostalgi för det, så jag är lite mer kritisk, men... Ja, det var helt okej spel. Men... Vem är det som kör egentligen? Ja, men det är ju jag. Ja, men det var det. Det var det med Kalle Anka. Nu ska vi ta och... Nu vill jag bara göra mest för min egen skull, för att... jag skulle tycka att det är jätteroligt. Nu ska vi se här. Går vi tillbaka till huvudmenyn. Och sen gör vi det här. Nu hoppas jag fan att Dryax är i chatten. Nej, han blir så arg om jag gör det här. Nu ska vi se här. Ja, det finns ingen huvud nu förresten, så jag får manuellt starta om hela spelet. Det är ett jättebra tecken. Nu ska vi ta och resätta. Jag tror att de som snackar svenska och vet vad jag tycker är svinroligt vet nog exakt vad som kommer komma här om en sekund. Ja. Ge mig en sekund här. Ja, men du. Vi kan köra på Zoomi. Eller vi kan göra på danska. Jag tycker konceptet med en arg Kalle Anka på finska skulle vara svinroligt, men det är ännu roligare om man gör det på danska, för att det är typ exakt samma sak med Kalle Ankas språk. Tryck på start. Jag såg inte. Nytt spel. Inställningar. Computerspel. Anders End. En red äventyr. Nu kör vi då. Jag måste ta på volymen på det här. Hur låter danska Kalle Anka? Exakt. Tænd for fjernsynet. Arsines udsendelse begynder. He left the falcon bind. I would say delete that. If I was your advisor, I would say delete that. He left the fucking bind. Skoja bara, jeg snakker danska. Og nu stiller vi om til vores berømte medarbejder, Anders Signe, som rapporterer direkte. Anders Signe, du er på. Mange tak, Robert. Faktisk befinder jeg mig i den onde troldmand Merlocks... Hvordan siger man helvetet på danskere? Helvete! Hans hemmelige tempel,
Jeg befinder mig i helvede! Hvilke skumle planer han lægger. Du er fantastisk! Vi kan høre ham herfra. Jeg prøver at snige mig hen til ham, uden at blive opdaget. Jeg går tættere på. Nej! Der! Der er Merlok! Jeg befinder mig i Copenhagen! Hvem der? Helvede Copenhagen! Och det var det. Ja. Helvete Kalleand. Nej, vi ska inte sitta och spela dansk spel för att det är trots allt 1 april. Så nu ska vi se här. Du ska vi se här. Vad mer spel hade jag? Ja, jag hade en ordentlig liten klet och smet av spel. Men först ska vi ta ett litet break. Vi kommer tillbaka strax med mer jätteroliga spel. Nu snackar vi verkligen spel som har definierat en hel generation, inklusive min. När jag växte upp med datorn så var det mycket spel som riktigt lärde mig språket, hur man artikulerar sig. Och ja, hur man bara egentligen pratar. Och det här spelet är ett fantastiskt spel. Och det heter Postal 2. Men jag kommer strax tillbaka. Oh.